17 lösa kohonan har vi x upp till 3 subtraherar med x multiplicerar med 6x subtraherar med 5 är lika med 0. Om vi multiplicerar in den så får vi x upp till 3 subtraherar med 6x upp till 2 och sen addera med 5x är lika med 0. En tredje grad, men ni ser att det finns x där, det finns x, det finns x. Så kan jag bryta ut x, så har jag x upp till 2, så tar jag med 6x, och där har jag 5, är lika med 0. Och den första nu, har jag x av 1 är lika med 0, det räcker där. Men den här, x upp till 2, så tar jag med 6x, och där har jag 5, måste vara också lika med 0. Så att ekvationen stämmer. Men ser ni här att jag har negativ 5 och negativ 1. Så jag kan faktorisera när x subtraherar med 5 och x subtraherar med 1 är lika med 0. Så vet jag redan vad det är min första. Är andra x, så x subtraherar med 5 är lika med 0. Så x sub 2 är lika med 5. Den andra, x minus 1 är lika med 0. Så x sub 3 är lika med 1. Alltså addera båda led med 1, addera båda led med 5. Men om ni kan inte subtrahera, jag gör det med PQ-formel, så gör jag här på den sida, x upp till 2, subtrahera med 6x, addera med 5, är lika med 0. X är lika med PQ-formel nu, har vi negativ, negativ 6, dividera med 2, addera med, subtrahera med negativ 6, dividera med 2, upp till 2, så tar jag med 5. Ja, då har vi positiv 3, och därmed så tar jag med, den här blir 3, upp till 2, blir det 9, så tar jag med 5, har vi 3, positiv, negativ. 9, så tar jag med 5 är 4, och den ur av den är 2, x. Så den första x:et är 3 addera med 2, som ni ser där, är lika med 5. Och x av 2 är 3 subtraherar med 2, så får ni 1. Så har vi alla x nu. Nej, det blir x av 2 här nu. Förlåt. Jag ska sudda bort den. Jag glömde redan att vi har x av 1 redan. Så x av 2, x av 3. Så x av 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med 5. X sub 3 är lika med 1.